Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av podden Gläntan som vi gör här i Universitetskyrkan i Örebro. Jag heter Per Pettersson och jobbar som universitetspräst och med mig har jag min kollega Lars Johansson som också jobbar tillsammans med Per här i jag är universitetspastor i Universitetskyrkan. Och idag ska vi prata om självmord. Vi ska prata om att livet kan vara svårt. Och vi har läst en bok som heter Handbok för livskämpar. En mycket bra, lättläst bok med mycket praktiska råd. Och med oss idag har vi Susanne. Hej och välkommen. Vill du presentera dig själv lite grann? Susanne Tell heter jag och jobbar som samordnare för en brukarorganisation som jobbar med att förebygga psykisk ohälsa på olika sätt i Västerås. Men jag bor här utanför Örebro. Och jag vet att på baksidan av boken står det att du är folkhälsovetare. Precis, jag är folkhälsovetare och pluggade ner i Göteborg och har också jobbat på en organisation som förebygger självmord som ligger där nere. Och det var där den här boken, grundfröet till den här boken, såddes tillsammans med en mentor och en kollega till mig. Det är fantastiskt att du kan vara med här idag. Vi är väldigt glada för det. Och det är ju så att du jobbar mycket med de här frågorna. Du har skrivit och föreläst en hel del. Men du har också en del personliga erfarenheter av självmord. Absolut, och det är ju det som är grundengagemanget kan man väl säga. För min del så har jag brottats med en psykisk ohälsa sedan jag var väldigt liten. Och jag gjorde faktiskt mitt första suicidförsök när jag var 12 och jag är 41 idag. Och det har varit en jättelång resa att hitta verktyg för att hantera det, att förstå vad det handlar om. Att få igenkänningen från att man inte var ensam i det. För det kände jag ju såklart då, att jag var helt ensam och det fanns ingen annan väg. Men också det där att hitta fram, att nå fram på olika sätt och att förstå vem är jag i allt det här. Så det är många, många bitar. Och även att för mig har det varit mycket att anpassa. Jag är en person som är ganska ambitiös i grunden och hade väl en väldigt bestämd tanke med hur mitt liv skulle se ut. Barnläkare, 4 barn, boende på landet, fosterfamilj, liksom alla de här sakerna. Och jag skulle gå den långa vägen. Först undersköterska som jag läste till först, sjuksköterska och sen läkare. För de bästa läkarna jag hade träffat, det var de som verkligen hade jobbat på golvet. Så det var liksom min ambition och verkligen liksom, så ska det gå till. Men jag dundrade in i väggen när jag var 21. Det var det som hände istället. När jag varvade 7 olika boenden jag jobbade på. Pluggade samtidigt och massa såna här saker. Och sen var jag borta från samhället ganska länge. I nästan 8 år innan jag hittade tillbaka. Och så småningom kunde plugga till folkhälsovetare. Och började jobba med suicidfrågor och såna här saker. Så att det har varit en lång resa. Men jag har hittat saker som gör att jag kan hantera det på ett helt annat sätt idag. Men jag brottas fortfarande med det. Vi kommer ju återkomma till många frågor kring olika faktorer som kan bidra till att man hamnar i självmordstankar. Och också förhoppningsvis olika sätt att komma ur dem. Hjälpmedel, tips och råd och så. Men kan du tänka dig att dela med dig av vad var dina problem? Eller vad var det som tänker du på vad det berodde på? Ja. Den frågan är jättesvår och väldigt sällan så finns det ju ett svar. Det här är en ganska komplex fråga. Men jag skulle säga att det är en kombination för min del både. Jag är nog en sån här person som har ganska tunn hud. Jag dagmasken ute när det har regnat vill jag gärna stoppa i rabatten. Och fågelungan som har ramlat ut sitt bord liksom skär i hjärtat. Det är så jag är som person. Kombinerat med händelser som jag har varit med om som har varit väldigt tuffa och höga krav på mig själv och så vidare. Så att jag tror att det har varit en kombination. Liksom, att vad det här kunde här komma ifrån. Liksom. Bra, då ska vi gå vidare lite. Vill du säga något? Ja, alltså den här boken har ju ett väldigt vackert omslag. Den har en ljusgrön
färg med en fågel som är på väg att flyga. Och grundtonen i boken är ju väldigt hoppfull och ljus. Trots att vi sitter här med lite mörka kläder på oss så är ju boken en kontrast i sammanhanget. Och anslaget är väldigt hoppfullt. Är det här någonting som du upplevt längs vägen själv? Hoppet, som en, liksom, hur har hoppet sett ut och skiftat för dig? Oj, jag skulle säga att hoppet är ju centralt för att stå ut. Att har man inte något hopp så blir det ju väldigt svårt. Och där kan man ju behöva låna hopp ibland av andra människor. Vi pratar mycket om det här med ställföreträdande hopp. Att när jag inte längre tror att den här situationen går att lösa, så kan det finnas andra som tror och som liksom är med mig i det här tills jag själv hittar mitt hopp igen. Men hoppet är ju svårt att känna, kan jag säga, att när man liksom inte ser vägen, när man inte får igenkänning från kanske andra, att man liksom möter andra i liknande situation, utan man känner sig väldigt ensam och utsatt och inte ser någon väg, då är det väldigt svårt att hitta det där hoppet. Men det är ju jättecentralt. Oavsett om man sitter i en situation som är ganska okej, men fortfarande kan vara tungt vissa dagar, till om man sitter på en psykiatrisk vårdavdelning sedan månader tillbaka. Att försöka hitta de där små, små sakerna, små frön liksom, som man ändå kan hålla i, är jätteviktigt. Och det var det vi också kände väldigt med boken. Så jag blev väldigt glad när jag hör att människor uppfattar den så. För det är verkligen det vi ville föra in liksom, i den här frågan. För att det behövs mer ljus och mer att peka på vad faktiskt man kan göra. För det underlättar så mycket. Jag hörde igår kväll en berättelse om en person som bara räckte med att bara hålla i boken. Okej. Okay. För att man skulle känna hopp. Mm. Och det var en intressant situation och tanke att man säger, den här boken, den ger hopp. Även om man själv inte känner hopp kanske, så kan man hålla i den och förstå att här finns det hopp i den här boken. Vi har ju i Örebro här på studentkåren märkt av det här pandemin som pågår, och studentkåren har gjort en undersökning om studenters studiesituation. Och det var ju mer än hälften av de som svarade på enkäten som upplevde känslor av stress, oro, ångest, ensamhet och nedstämdhet. Och hur resonerar du kring de här olika riskfaktorerna och den här betydelsen i det rådande läget? För vi står ju i en speciell situation. Det finns ju flera delar i det där. Jag kände när den här pandemin började liksom förra våren, så kände jag väldigt tidigt, både i mitt jobb och i privat, att det här är inte bra. Det här behöver vi ta på allvar när det gäller den psykiska ohälsan. För det kommer att märkas. Det kommer liksom att bli effekter för människor helt enkelt. För att vi människor är ganska dåliga på det här med ovisshet. Och när vi liksom inte får, vi är bra på att härda ut när vi har liksom en slutpunkt på något sätt. När vi vet att ja, men det är normalt så håller en influensa eller en magsjuka på så här länge. Men det här när det kan hålla på i en oviss tid, då är vi väldigt dåliga på att uthärda, skulle jag säga så. Och det här är ju väldigt mycket, vi vet inte hur länge det kommer att vara så här. Och hur hanterar man det då? Vi övar ganska lite på det. Och det visar sig ju ofta på sådana här sätt att men vi blir stressade, vi blir osäkra. Och så lägger man på restriktioner och förändringar på det också. Så det är väldigt logiska reaktioner på en väldigt ologisk situation vi sitter i. Så jag tycker inte att det är någonting konstigt överhuvudtaget. Men om man tänker med riskfaktorer, det är ju sånt man ofta pratar om när det gäller självmord. Och det kan vara, ibland kan jag känna att det är en sån här, man har sin checklista. Man kommer in på psykakuten eller sådär. Och så bockar man av. Ja men okej, du har familj. Ja men check, det är bra. Och så tar man både med skydds- och med riskfaktorer och tittar. Och så tänker man att nej, men den här personen, där behöver vi inte vara oroliga. För det ser så bra ut på den här, på skyddsfaktorer. Eller den här människan, där måste vi vara jättebekymrade. För det är så många risker. Och det kan ju vara allt ifrån mycket stress, man sover dåligt, ekonomi, problem med droger. Eller det finns ju många olika sådana här saker. Men det man måste komma ihåg är att
man vet aldrig hur det påverkar varje individ. Att vi är ju olika på hur belastade vi blir av till exempel en skilsmässa eller att förlora jobbet eller en väldigt allvarlig fysisk sjukdom. Och det vet vi oftast inte innan. Så man måste ju alltid liksom ta in att ja, det finns riskfaktorer som de här sakerna med sömn och utsatta situationer och trauman. Men sen måste man ju också titta på hela den personen. Hur ser personens situation ut och livssituationen i stort? Och slå ihop det. Så det är bra att prata om de här riskfaktorerna. För då kan det ju vara också en påminnelse att ja, men okej, nu är det mycket belastning i ditt liv. Nu är det extra viktigt att du tar hand om dig själv, backar tillbaka lite, prioriterar din återhämtning, din sömn. Att liksom fylla på med sånt som du normalt mår bra av. Och då kan ju det bli ett sätt att bli påmind om det. Att när det är väldigt tuff situation i skolan, det är väldigt mycket tentor och grejer. Ja, men då kanske man måste liksom, okej, hur kan jag fylla på också? Att inte bara gallra bort det för man har inte tid för det är så mycket. Utan det är ju extra viktigt då att faktiskt hitta den där återhämtningen, vad det nu kan vara. För vi är olika, vi är människor. För mig är mat väldigt viktigt. På regelbundna tider. Ja. Tänkte vi skulle gå in lite mer på det här med ensamhet. Det är ju så, den här undersökningen som studentkåren gjorde, som Lasse nämnde. Det visade sig ju att mer än hälften upplevde just de här stress, oro, ångest, ensamhet. Men vi möter ju många studenter och även personal i samtal. Och de här känslorna, upplevelserna, de finns ju väldigt utspritt även när det inte är en pandemi. Mm. Även ensamheten. Och på ett sätt kan det vara ganska lättande att se att ja, men över hälften av mina medstudenter upplever samma sak som jag. För då är jag inte ensam. Mm. Och du sa det i början att ja, men något av det värsta kan vara ensamheten. Och att man blir liksom instängd i den där ensamheten. Och på baksidan av boken står det så här. Du är inte ensam. Det finns en framtid för dig också. Så släpp inte taget. Så länge du lever kan saker ändras till det bättre. Du är en riktig livskämpe. Och just det här budskapet, du är inte ensam, det återkommer ofta i boken. Och första kapitlet i boken heter just, du är inte ensam. Varför är det så viktigt att betona just det här? Det är ju så otroligt centralt och det är också, det är inte så här att alla människor som brottas med suicidtankar har någon form av psykisk sjukdom, utan det kan ju bero på många olika faktorer. Men många har ju till exempel en depression. Och när vi är deprimerade så lurar ju hjärnan oss ganska mycket. Den stänger ner liksom de här känslorna med sammanhang på olika sätt. Kontakten, relationer med andra människor och sådär. Man blir väldigt som isolerad i sig själv. Även om man har många människor omkring sig. Och den känslan blir väldigt förstärkt. Jag brukar säga att jag har brottats med depressioner. Var helt i princip till och från i hela mitt liv. Och ett väldigt tydligt sätt för mig att liksom förklara den här känslan. Det är som att man ramlar ner i en brunn. Som är väldigt liten och trång. Och den är väldigt mörk. Och den är väldigt kall och hård. Och gärna lite sådär fuktig och rå. Och vassa stenar och liksom sådär. Och du ser verkligen inget ljus. Du kan kanske skymta något högt där uppe. Något som liksom passerar förbi. Och du ser liksom. Du har inga människor som du liksom knyter an till. Och den där brunnen blir trängre och trängre och trängre. Och det blir mörkare och mörkare. Och där är det ju jätteviktigt att någon sätter sig på kanten där uppe i brunnen. Och liksom ropar ner lite sådär. Skickar ner lite ljus. Skickar ner lite omtanke och sådana saker. För att liksom bryta den här känslan av att du är helt själv i det. Och det är det här kalla, hårda som bara finns. Så därför är det så centralt att hela tiden lyfta fram det här. Att vi är så många som brottas. Och det pågår liksom runt om hela jordklotet. Det här är verkligen inget unikt för någon människa att brottas med. Ensamhetskänslor eller tankar på om livet är värt att leva. Men vi är dåliga på att dela det. Så att det är så många som går och funderar och liksom har tankar på olika sätt. Men vi har få sammanhang där vi möts och där det kan vara okej. En lördagkväll man sitter på en middag kan man säga något sånt här. Liksom. Vi har liksom inte de där sammanhangen och formerna riktigt för det.
Och sen tror jag också att man är väldigt rädd för vad man sätter igång många gånger. Att om jag startar ett sånt samtal, vad ska andra tycka om mig? Och är, det här är ju inte normalt eller liksom såna här saker. Men det är ju allra högsta grad normalt. Det är väldigt mänskligt att fundera på frågor och känna ett utanförskap och på olika sätt. Och att vi behöver bli bättre på att liksom mötas och koppla på varandra i det. För när man då märker att ja, men det är inte bara jag som brottas med det här. Och ja, du brottas med det och du har gjort så här brukar du göra. Att få byta det här verktygslådan med varann och se. För då ger ju det också idéer och hopp. Och liksom, ja, men kreativitet i en situation som många gånger kan kännas väldigt låst. Där man inte ser några alternativ. Så ensamhet är jätteviktigt att lyfta och skapa de här umgängesformerna och sammanhangen där vi faktiskt kan få prata. Vi märker mycket av ensamheten och vi har betonat det på olika sätt i universitetskyrkan. Och det är ju den här upplevda subjektiva ensamheten som är svårast att hantera. Och där märker man också i undersökningar globalt att ja, men framförallt i lite rikare länder så är det unga vuxna som skjuter i höjden när det gäller upplevd ensamhet. Och i norra Europa så tror jag vi ligger någonstans mellan 20-40% av 16-25-åringar som upplever sig ensamma. Och just trots att man kanske har mycket vänner, man har familj, man studerar och har studiekamrater, men man upplever att man är ensam. Mm. Och något som vi märker rätt ofta i samtal är nog det där att man pratar i början och sen efter ett tag kommer det, när det har växt någon form av förtroende, att ja, det är en sak som jag aldrig har pratat om med någon. Och den här att bryta ensamheten tänker jag kan ha olika. Dels kan det vara att träffa personer som har liknande erfarenheter, liknande känslor som skapar den här känslan av att jag inte är ensam. Men visst är det så att det också har jag upplevt i samtalet kan räcka bara att man delar sina erfarenheter och släpper in någon i det här ensamma rummet. Absolut. Ja, men det är ju som med sorg. Att sitta själv med en sorg eller att dela sorgen med andra människor. Det blir en helt annan sak i hur tung den blir att bära. Och det är ju samma sak här. Att bara att man inte sitter med det som en hemlighet utan att faktiskt någon annan. Liksom, att den får finnas i ett annat sammanhang än bara i mig. Liksom. Så absolut. Jag brukar ofta upprepa för mig själv att närvaro är viktigare än omständigheter. Och att finns det närvaro, någon som ser, lyssnar, hör, förstår något av det, så är det lättare att klara av det mesta. Mm. Men just finns inte närvaron av någon annan där, då kan ganska små saker bli väldigt stora. Du skriver också om hur det här med att identifiera sina känslor i den här processen av upplevelse av ensamhet. Det här med för att få rätt hjälp och rätt feedback. Hur tänker du kring det? Alltså allt när det gäller sådana här saker. Kunskap, man brukar prata om att kunskap är makt. Och i det här frågan om de här ämnena så är det verkligen så. Att ju mer förståelse och kunskap jag har om vad det jag känner, vad det handlar om, hur det kan liksom leda till olika saker, desto lättare blir det både att förstå sig själv och hur jag ska hantera någonting. För mig var det väldigt banbrytande den dagen jag förstod att har jag inte sovit, har jag inte ätit så att blodsockerkurvan är på en jämn nivå, så kommer det att påverka hur jag förstorar upp saker jag upplever. Hur tufft det blir att kugga på den där tentan eller att få ett dåligt besked av någonting annat. Hur proportionerna liksom kan växa. Medan om jag har bättre förutsättningar så kanske det inte blir lika stort. Och där är det ju verkligen det här att lära sig mer om hur saker går in i varandra. Det är jätteviktigt och kan verkligen underlätta att man har, som i mitt fall, en banan i väskan. Ja, men lite sådär. Och man kan tycka att det är jättebanalt att ha det med att förebygga självmord. Men jag vet att jag skulle inte vilja hamna i en utsatt situation och inte ha någonting i magen. Därför att jag fungerar mycket sämre. Tar blodsockret slut väldigt tvärt? Eller? Ja. Då går du ner i brunnen? Ja, jag går ner i brunnen. Och speciellt om det då händer massa saker.
Att det, jag skulle inte vilja få en punktering med barnen i bilen på vägen hem och det har varit en tuff arbetsdag och sen har jag inte ätit och det liksom händer någonting. Alltså det är inte en situation. Då har du bra att ha en banan i bagaget. Ja, fast då vill man gärna ha flera. Ha barn med sig också. Ja. Nej men absolut. Det är att tänka före lite grann. Att vad kan jag göra? Vi pratade ju lite innan här också. Och jag vet att du någonstans också har skrivit eller varit med i en intervju. Jag såg någon rubrik. Kyrkan måste prata om självmord. Mm. Tror jag det var någon artikel någonstans. Och det är ju där vi tar dig på orden nu och försöker göra. Men du hade någon erfarenhet från uppväxten av att vara med i någon kyrka också? Jag är uppvuxen i ett frikyrkosamfund och har väl upplevt att man pratar ganska lite, i alla fall de sammanhangen jag har varit i, om de här sakerna. Och jag kan ju känna att det är extra viktigt att prata om även de här mänskliga bitarna. För att det är inte på, det har liksom ingenting att göra med framgång eller liksom trygghet i en tro eller sådana saker. Det är klart att det har ett samband, men det är inte så att man är förskonad för att man har en tro eller för att man finns i en familj eller för att du har en bra utbildning. Det fungerar liksom inte så, utan det kan verkligen drabba vem som helst. Och då blir det extra viktigt att även våga prata om de bitarna. Och att det inte ska finnas liksom en, nej men det här är ett sånt där icke-ämne. Det här får du bära ensam. För är det någonting man inte vill skicka signal om när det gäller självmord, så är det just att bära det ensam. För det är ju inte dit du vill. Det blir så mycket tyngre. Mm. Jag tyckte du sa det fint här innan vi började spela in också. Att det kan vara mycket värre att sitta i en kyrka. Absolut, att tänka. Med en massa människor runt omkring sig och där ja, men betoningen kan vara på gemenskap. Det kan vara mycket värre att sitta där och vara ensam än att sitta på en bergstopp någonstans. Mm. Ja, men just det här att vara i ett sammanhang och ett sammanhang där man tänker liksom att man förväntas vara lycklig och trygg i det. Och liksom, ja, men vi har våran tro och det är, liksom, det är lugnt. Liksom. Och så känner man själv att nej, men mitt liv är inte lugnt. Så det här är berg och djupa dalar och det är liksom kaos och jag ser inte någon väg framåt. Och så vågar man inte säga det därför att det krockar så mycket med det man tänker omkring sig. Och det kan ju också vara det här att man är i en situation där man känner att men jag har haft så bra liv, bra uppväxt, bra familj. Liksom. Hur kan jag må så här dåligt? Nej, men jag kan inte säga det till någon, för att, men vad skulle mina föräldrar känna? Liksom, det är ett misslyckande. Jag har liksom ingen anledning att må dåligt. Och det är ju en jätteviktig sak att lyfta. Att det funkar inte så. Du behöver inte ha en anledning. Du kan må dåligt ändå. Det finns liksom inte den där logiska lika med tecknet att det här har hänt dig, då mår du så här. Det kan vara så, men det behöver inte vara så. Och det är jätteviktigt. Jag såg en intervju, jag vet inte, det här kungahuset i England. Meghan och Harry, och de gjorde en intervju med Oprah. Och såg en krönikör på Aftonbladet i förrgår som skrev väldigt cyniskt kring att ja, men det finns nog miljarder människor runt om på jorden som har haft det sämre än att bo i Buckingham Palace och vara Meghan Markle. Och liksom verkligen nonchalerade att hon hade haft självmordstankar och sökt hjälp för det. Och jag blir så ledsen när jag ser sånt där, för man verkligen stänger ju in människor i att ja, men du kan inte vara drabbad av det här, så du ska inte lyfta någonting om att du mår dåligt, därför att du har det ju så bra. Och att man verkligen sätter den etiketten på olika människor, eller för att du är läkare eller psykolog eller att du är framgångsrik företagare eller vad det nu kan vara. Men ingen är förskonad, utan vi behöver liksom alla, vi är alla människor i det här. Mm. Du har ju dåstigt om mening som är ju väldigt spännande också. Det är ju den eviga frågan. Finns det en mening med livet som vi aldrig blir riktigt färdiga med, som vi har sysselsatt människan så länge hon har varit en reflekterande varelse? Men du kom ju in på olika aspekter av mening som jag tycker är spännande och intressanta. Och där finns frågan, den här andliga meningen med. Men om du resonerar kring olika typer av mening och också landar i den här frågan om den andliga meningen. Jag tycker det var ett spännande kapitel. Alltså, vi människor är ju väldigt olika, dels vad vi tänker att vi behöver för att må bra.
Och där kan vissa människor tycka att mening är en jätteviktig del i liksom familjelivspusslet. Liksom, för att det är en naturlig del som måste finnas med. Andra kanske inte alls är medvetna om att det är en bit som de behöver. Utan det bara kanske rullar på och man tänker inte så mycket på det. En sak jag har märkt väldigt mycket är ju det här med att skapa mening. Att även om man sitter i en situation som är väldigt tuff och kanske i ett sammanhang som inte är så, man tycker upplever sig som meningsfullt, att på något sätt hitta någon mening i det, att skapa sin mening. Oavsett om det handlar om att ta en kopp kaffe på trappan och få lite sol i ansiktet, och att det kanske är meningen med den dagen att jag kommer utanför dörren och bara liksom får någonting som jag faktiskt uppskattar. Jag uppskattar att sitta där med den där kaffekoppen. Att det kan vara mening för den personen den dagen. Eller om det är att ringa ett telefonsamtal. Eller om det är att läsa ett stycke i Bibeln. Eller vad det än är för någonting för den personen. Men att försöka hitta vad är det för någonting som jag behöver för att känna liksom någonting meningsfullt i min vardag, i min dag. Så det är en jätteviktig bit att liksom belysa som extra drivmedel eller skjuts eller vad man nu ska säga. Och där den andliga biten är ju en del av det här. Och vad känner man själv är liksom, för det här är ju också en balansgång. Ibland är det inte så bra att börja gå in på det här med andlig mening om man sitter i en brunn. För svaret blir ganska destruktivt många gånger. Det finns ingen mening. Det är kört. Det är liksom svårt att resonera med någon annan tanke när man är i det tänkandet. Så då kan det ju vara kanske bra att titta på de här små sakerna. Att när jag nu sitter i den här brunnen, finns det någonting som gör att det blir lite mindre kallt, lite mindre skav, känns lite bättre i hjärtat liksom. Men gör det, för det är liksom den här lilla biten kan leda till någon annan del som kan leda till någon annan del. Och att se de här små, det kan vara små saker. Och det har betydelse det också. Vi pratade om mening och en aspekt som du lyfter är frågan om andlig mening. Och våra intryck är att man har lite för långt till att prata om de existentiella frågorna i dagens samhälle. Också i studentvärlden. Att man, det finns en viss sträcka fram dit. Man kan prata om hur man, att man mår dåligt och så vidare, men man tar inte den nästa steg att prata om mening och identitet och de här stora frågorna. Hur reflekterar du kring det? Tror du att ett samtal kring existentiella frågor skulle vara till hjälp i det fallet när det gäller att hantera livet? Tidigare generationer har ju liksom varit mer förankrade i såna här traditioner som skapar struktur och mening och tillvaro. Hur tänker du kring de här frågorna utifrån den här boken? Jag tror att det är jätteviktigt att skapa mer sammanhang där man har mer öppenhet för de existentiella frågorna generellt. Och det kopplar ju tillbaka till det vi var inne på, ensamhet. Det är att sitter man bara och pratar om väder och vind så är det ju svårt att liksom knyta an till att vi känner liksom ett sammanhang med varandra. Och det här är ju ett sätt att känna olika, att få den här kontakten. Att verkligen inte bara kallprata, utan som vi nämnde tidigare innan vi spelade in det här med varmprat, har föreningen Mind en satsning. Att mer hitta de här enkla frågorna som kan få igång lite djupare frågeställningar. Att vad är det för någonting som är betydelsefullt för dig? Vad skulle du vilja? Har du några tankar? Vad är det som är viktigt i ditt liv? Att få igång de här samtalen. För att jag tror inte det är en slump att vi har liksom att många mår dåligt efter studenten. Man får en puckel där. Och att idag, vi har ju alla möjligheter att göra vad som helst. Inte just nu under pandemin, men i vanliga fall. Du kan resa runt på jorden, du kan utbilda dig till vad du vill. Du kan välja familj eller inte familj. Det finns så mycket möjligheter idag som inte fanns för tidigare generationer. Men samtidigt med alla de här valen så kommer ju också en rotlöshet. Och väldigt mycket beslutsångest för många människor. Och man har liksom den här tryggheten i att veta. Nej men, min pappa var lantbrukare och min farfar var lantbrukare. Jag kommer också bli lantbrukare och bo på min familjegård. Det är klart att det fanns en instängdhet för många i det. Men också en trygghet att veta vad som liksom förväntades och hur det förmodligen kommer att bli. Och idag har vi en helt annan situation. Det är en tom palett. Och har man ingen att dela det med. Vad ska den här paletten vara fylld av? Vad skulle jag vilja att den var fylld med?
då blir det ju, upplever jag, väldigt svårt att liksom kunna få måla fritt på den här paletten. Måla ut det här man vill fylla på med. Vad är det jag strävar efter? Som i mitt fall så hade jag ju min strävan med att gå på landet. Lite 50-talskvinna, men ändå med foten i högpresterande med barn och hela de här barnläkare och sådana saker. Nu blev det inte så, det blev någonting annat. Och det var en ganska lång resa det där att hitta acceptansen för att det blev inte det jag hade önskat när jag var 20. Det blev någonting annat på grund av att jag fick sänka mina kravnivåer och göra det på ett annat sätt. Men det blev någonting bra och någonting som jag älskar idag. Och att det är okej. Det är okej att det inte blev som det var tänkt från första början. Och det blir det för väldigt få människor. Och det pratar vi också väldigt lite om. Att det här att livet går upp och det går ner. Och det gör det för oss alla. Men det är många som kanske inte känner det riktigt innan man har upplevt det själv några gånger. Att det, den där processen att vila lite i att det kommer inte att vara som det är just nu hela tiden. Det kommer att ändra sig. Och det finns någonting lite tryggt i det också. Finns något hoppfullt i det? Ja, det är på gott och ont. Mm. Och här kommer vi tillbaka till saker som ligger ganska nära det vi pratade om i förra poddavsnittet. Våga missa, om JOMO, the joy of missing out. Där vi pratade just mycket om det här att vårt samhälle, och det finns många olika aspekter av det här att vi är så fria och har så många val. Ett kan ju vara att man får val, vad heter det? Beslutsångest. Till det kommer också en prestationsångest för att det ligger helt och hållet på mig. Mm. Att jag ska åka runt jorden och göra allt det här fantastiska som alla verkar göra. Mm. Som man ser i sociala medier. Så det blir också en prestationsångest. Och just det här att man hela tiden jämför sig med andra. Och det var ju en av den poddens liksom stora budskap, att sluta jämföra dig. Men det kanske har bäring när det gäller självmordstankar också. Ja, alltså det här att sluta jämföra sig, absolut. Och speciellt med det vi visar upp. Att jämföra det vi visar upp. Skulle du jämföra dig med det som är bakom fasaden, så tror jag att det är en helt annan sak. Men jämför du dig med det som visas upp? Ja, det är ju svårt att matcha. Och det blir en väldigt tävling. Men att våga missa saker är ju verkligen någonting jag skulle vilja också trycka på i det här att lyssna mer på sig själv i vad har jag för behov. Hur långt räcker min ork? För vi har alla en viss mått av ork. Och sen kan det vara i perioder när man lättare kan stretcha den orken och så finns det andra perioder där man inte kan det. Och att det är helt okej att stanna hemma från en fest. Det är inte så att man är konstig för att man känner att man... Det hade varit skönare att ta en påse lördagsgodis och sitta framför tvn i mina myskläder och inte träffa någon än att vara med på den här festen och göra de här sakerna och vara ute i det här sammanhanget. Eller åka upp till fjällen och åka skidor på en resa och man känner att jag orkar inte 4 dagar med folk runt omkring mig hela tiden. Man inte är konstig för att man väljer någonting annat. Att man, jag vill hellre ha det här mindre sammanhanget för det är det jag behöver just nu. Eller att åka på den där resan om man känner att det är det man behöver. Men att det är okej att lyssna på vad säger min magkänsla att jag skulle liksom längta efter just nu. Och det är okej. Röstigt att du tar upp det eftersom vår lilla familj just har tackat nej till 4 dagars vistelse i fjällen. Av liknande anledningar, men särskilt under en pandemi så blev pressen för stor. Jo, men att det finns 2 delar i det där. Det kan ju finnas... både den här biten att vi vill vara i ett sammanhang, vi vill möta andra människor, vi vill umgås om det nu är storhelger eller om det är semestrar eller vad det kan vara. Men också att det kan vara helt okej att stanna hemma en hel semester för att man känner att det behöver jag i mitt sammanhang där jag är nu. Jag skulle må bättre av att bara faktiskt liksom, vara på hemmaplan, göra små dagstripper eller vad det kan vara. För det är det som funkar för mig här och nu och att det är okej. Att det inte måste vara som det kanske alltid har varit eller vad andra gör. Utan att lyssna mer på sig själv. Och jag hoppas verkligen att det kan vara en sån där sak som pandemin kan ge. Att man är lite mer lyhörd för. Och kanske hitta lite nya saker. Det kanske är okej att vara hemma ibland. Ta det lite lugnt. Lite så. Jag är en hemmasittare, det kanske ni hör också. Så det har blivit det utifrån att lyssnat mer på mig själv. Och därmed valt bort mer saker. Bra, jag känner igen mig. Men det var någonting du sa där som jag också tycker är spännande. Apropå det här med jämförelser och som kanske också knyter ihop lite grann det här
jämförelse, fasader och också andlig mening, kyrka. När man säger att ja, men vi behöver prata mer om självmord i kyrkan, så kan jag också uppleva ibland att ja, men vi har fasader i våra kyrkliga gemenskaper, och så är det säkert i de allra flesta gemenskaper. Och där, jag håller på mycket med andlig vägledning i en tradition, ignatiansk tradition som går tillbaka till 1500-talet. Och då får man bibeltexter att meditera. Man är liksom enskilt med mig som vägledare, och så får man bibeltexter. Och även där möter jag ju personer som är på en plats i livet där det är väldigt tufft och jobbigt. Och då brukar jag försöka ge dem texter. Och nu kanske du tycker att jag är helt galen. Det kanske är helt fel tänkt här. Men en fantastisk sak med Bibeln är att det finns så många människor som har det så fruktansvärt jobbigt. Och då kan det vara någon text ur Jobb till exempel. En man som blev av med familj och gård och hälsa och allt möjligt. Och sen får han ett samtal med sina vänner först och sen med Gud. Och han vänder sig till Gud och säger så här: jag ropar till dig men du svarar inte. Jag står här och du ser mig inte. Jag äcklas av livet. Och det finns andra, ja, men en ganska känd text är psalm 22 i Saltaren. Är det David som skriver då, kung David: min Gud, varför har du övergivit mig? Jag ropar förtvivlat, men du är långt borta. Min Gud, jag ropar om dagen, men du svarar inte. Jag ropar om natten, men finner ingen ro. Och där är även den här inledningen: min Gud, varför har du övergivit mig? Citerar Jesus när han hänger på korset och ropar ut: min Gud, varför har du övergivit mig? Och där tänker jag att man bryter den här ensamheten när man får syn på att ja, men andra människor har haft samma känslor och samma upplevelser som jag. Det, i Bibeln, det är inte bara så att det vänder sig till Gud. Det är folk som blir utmattade och lägger sig ner och känner att nu orkar jag inte mer. Nu vill jag dö bara för att de har varit med om jobbiga saker och sådär. Kan det vara till hjälp? Absolut. Att veta att vår tradition är full av människor som har haft det jobbigt. Det här är en sån där sak jag upplever många gånger när man pratar om när man möter en människa som man börjar fundera hur mår de så pass dåligt så att de funderar på att ta sitt liv. Så blir människor väldigt rädda många gånger. Det här är någonting som vi har väldigt stor respekt för. Och man liksom backar för att man är rädd att göra fel. Man är rädd att trampa dem på tårna. Och är det någonting jag verkligen skulle vilja föra fram så är det just att det här är ingenting farligt. Det är inte farligt att prata om självmord. Det är inte farligt att tänka på självmord. Det är farligt att handla. Och det är där vi aldrig ska hamna i. Och genom att dela med varandra och genom att våga fråga om det är någon man är bekymrad för. Och våga berätta. Våga liksom bekräfta att ja, men jag mår så dåligt så jag vet faktiskt inte om livet är värt att leva. Så ger man liksom en möjlighet till öppning. Och där är ju precis det du är inne på nu. Det här att man kan tänka att nej, men självmord, jag har aldrig tänkt på det sättet. Och jag har ingenting att komma med. Och jag liksom, man tar på de här fixa byxorna. Och så tycker man att nej, men jag förstår ingenting om det här ämnet. Men alla människor har ju varit med om att känna sig ensamma. Alla människor har känt smärta. Man har känt sig kanske behandlad på ett felaktigt sätt. Alla de här känslorna är väldigt mellanmänskliga. Sen kanske en annan omfattning. Men att dela det här att ja, men jag har faktiskt också suttit i en situation som var väldigt smärtsam. Och det var inte som det du sitter i nu. Men jag kan känna igen den här känslan av vad det nu kan vara för någonting. Och att det är okej att, liksom, att visa på det här att även vi har ju alla suttit i olika typer av tuffa situationer. Och att våga prata mer om det. Men att framförallt lyssna på den personen man har bredvid sig som man är orolig för. Men att våga även dela de erfarenheterna man har av andra problem i livet. För att det är som jag var inne på det här med upp och ner. Och det är ingen som får det här livet eller det här som man tänker sig. I alla fall jag när jag var 18. Liksom, att man tänker att ja, men
det du ska pika liksom, och det ska bara gå från klarhet till klarhet till klarhet och man ska checka av. Men det är ju ingens liv som ser ut så, oavsett vad det är för liksom, tappar som blir, om det inte blir det jobbet man hade tänkt sig eller att det kan vara någon sjukdom eller att det är relationer, så får vi de här dipparna. Och det har vi ju alla liksom att dela med varann. Så att kan man få till de delningstillfällena eller de ytorna där vi får vara liksom mer okej att inte vara på topp. Så blir det ju mycket lättare att vara människa för alla. Och mer intressant också skulle jag vilja påstå. Om man inte bara pratar väder och vind. Och där kan jag ibland tänka att ja, men det ligger någon sorts frestelse för oss människor. Nu för tiden har vi Instagram och Facebook där vi kan visa upp det bästa i våra liv. Och så glömmer vi bort det lite jobbiga. I våra kyrkor så har vi alltid tänkt att där ska det vara som vackrast och bäst och finast. Finaste kläderna. Ja, man, precis. Och då kan man ju få en bild av att jag är för att passa in där. Och för att Gud ska tillkomma mig så måste jag vara en del av det här vackra, fina, bra. Men ibland kan jag tänka att det kanske är bättre att tänka på Gud som en närvaro som genom historien liksom ropar genom olika människors liv och röster. Att ja, men jag ropar förtvivlat och söker kontakt i de här texterna jag nämnde. Men nu är vi lite inne i det här med andlig mening. Men jag tror det är så att ofta är det de små sakerna som hjälper. När man har det som jobbigast. Och jag tror att i boken finns det någonting som kallas tacksamhetstrean. Du nämnde att det här med mat var viktigt för dig. Liksom. Men det tyckte jag också var en intressant grej. För det är också en sån sak jag gör själv varje dag. Försöka komma ihåg dagen. Och var någonstans kände jag någon form av glädje, frid, tröst, hopp. Och sen försöka återuppleva det också. Känna tacksamhet för det. Det är ju ett sätt att, det är en sån där väldigt klassisk sak som har varit, lyfts mycket när det gäller de här frågorna. Men det, vi ville väl ge lite perspektiv på det här att man avslutar sin dag med att titta på, finns det någonting som jag sätter värde på liksom, i det här? Finns det någonting jag kan känna tacksamhet till? Och jag har gjort det under många år, men kan ju också erkänna att vissa dagar så har det verkligen varit att jag är tacksam för att jag har en säng. Det är trevligt. Jag är tacksam för att den här skitdagen är över, att jag slipper en sekund till. Och det är den nivån jag klarar av att vara tacksam. Och så finns det andra dagar när man är liksom fylld av tacksamhet över massor med saker. Men att båda är okej. Men bara det här att liksom ge sig själv utrymme till att reflektera. Och att försöka hitta vad för någonting, för det kan få växa lite grann. Och återigen de här små sakerna som kan leda till, ja men den dagen var det att dagen tar slut. Nästa dag så kanske det var någonting, man fick ett sms från någon. Eller det var någonting som man liksom uppskattade. Och så kan det bli något annat och något annat. Och det är den processen man vill åt många gånger. Du skriver om att hantera sina besvikelser i boken här. Och det här låter ju som bra strategier att hantera besvikelser. Men du nämner också där om skam och skuld. Som är intressant, att man kan skamma människor som inte är så där lyckade som man borde idag, och man kan själv också känna skuld. Jag tycker det är en intressant distinktion mellan skam och skuld. Jag tänkte att det vore värdefullt att höra. Alltså, skuld och skam är ju väldigt kopplat till självmord på olika sätt. Det är en sån där, och man kan ju tycka utifrån att vad har det här. Det kan vara allt ifrån att du är med om ett trauma, och då kan man tycka att det finns, man kan förstå på ett lättare sätt kanske att det finns olika former av skam kring det här traumat, en våldtäkt eller någonting som har hänt som är väldigt akut, och människor kan bli väldigt överväldigande av en skamkänsla att nej, men jag kan inte hantera den här situationen, och akut känna att nej, men ingen får veta det här, jag avslutar mitt liv för det stoppar här. Men det kan ju också handla om saker som en väldigt framgångsrik företagsledare med familj och har sitt yttre och man har sin stora villa och de här sakerna, och så förlorar man sitt jobb eller blir nerpetad i tjänst och klarar inte av att visa det här utåt. Du kanske fortsätter åka till jobbet varje morgon fast du inte har ett jobb, för att du kan inte fixa det, inte att tala om det för din fru, dina barn, att liksom vem är jag om jag inte är den här
personen som liksom man, utan man verkligen skäms för att man inte lever upp till det här man tänker. Och det finns jättestarka kopplingar till att man hamnar i det här mörka hörnet med skam och skuld. Och det är ingen bra kombo. För om man bara drar det i sitt eget huvud och inte reflekterar det med någon annan, så kan det växa väldigt starkt och väldigt snabbt. Och man blir väldigt upptagen av det, och då känner man inte att man har en utväg. Och det kan bli ett väldigt tungt ok att bära. Att både det här när man känner själv ett misslyckande kring att man klarar det kanske inte på grund av hälsoskäl eller vad det nu kan vara, att leva upp till de här idealen man sätter för sig själv. Det kände jag under väldigt många år i den här barnläkaren som inte fixar det. Och när jag gick och läste till folkhälsovetare, så i Göteborg så finns det Medicinareberget på Sahlgrenska, där pluggar läkarna. Och vi pluggar på Hälsovetarbacken som ligger precis bredvid, men det är lite lägre. Och för att komma till Hälsovetarbacken så gick man igenom Medicinareberget. Så det var liksom, man gick förbi, det var en sån här skampromenad tyckte jag under mitt första år jag pluggade. För det var liksom, men det var ju till läkare jag skulle plugga. Det var ju här jag skulle vara, inte där nere på berget, liksom på backen nedanför. Och den där processen i att fundera, vad är det som gör att jag behöver bli läkare för att vara okej? Den tog för mig väldigt många år att liksom acceptera att nej, men jag skulle faktiskt inte må bra av att ta mig igenom den liksom praktiktjänstgöring och liksom en ST och liksom alla de här grejerna. Jag skulle inte må bra av den perioden. Och att acceptera att nej, men det kanske inte var för mig. Och det kan bli bra ändå. Men att det är inga enkla saker. Det är verkligen något man behöver dela med andra. Och få ventilera och få in lite frisk luft i det. För det man kan ju snurra in sig i sig själv något så pass. Någonting som nog ligger nära det här med skam. Det är ju också det här med självkänsla. Mm. Och vi tycker nog att vi kan märka att många av dem, både som kommer med suicidtankar och även de sammanhang vi har där någon faktiskt har avslutat sitt liv, så är ofta väldigt högpresterande personer. Och då ligger det ju nära till hands att tänka att även självkänslan är ganska prestationsbaserad. Det kan man väl tänka att det finns risker med. Att bygga sin identitet på prestation. Ja. Den är ju också väldigt klassisk när man ser elitidrottare till exempel när de slutar idrotta. För det är väldigt många som pratar om den krisen man hamnar i. Vem är jag om jag inte gör det här? Mm. Om jag inte presterar de här sakerna eller är den här personen? Vem är jag då? Har jag något värde? Vad består det värdet av? Det blir väldigt mycket identitetsbitar i det här. Jag vet när det gäller många så här högpresterande, man kanske har varit bäst i klassen genom hela sin grundskola. Och sen kommer man upp gymnasiet, så kommer du till universitetet. Och helt plötsligt så är du inte bäst i klassen, utan du är en av alla de där bäst i klassen. Och vem är jag då i det liksom kollektivet? Och det är klart att det sätter igång tankar. Handlar allt mitt värde om prestation och att ha bäst på varje tenta och liksom de här grejerna? Eller finns det något annat? Vi pratar ganska dåligt, lite om sådana saker. Vad är det för någonting? Vad är värde? Vad är värde för mig? Vad är värde för dig? Och det här med att vara en vän eller att vara en syster eller en liksom dotter. Vad är det för värde i det? Eller är det verkligen vad jag gör? Har jag ett värde om jag aldrig kommer att göra en arbetsdag genom hela mitt liv? Eller har jag inte det? Den brottades jag med i många år. Den är inte helt enkel. Några som kan hjälpa oss att förstå det där kan ju vara djuren också. Mm. Jag för mig att jag någonstans läste om en hund du hade som heter Cougar. Vem var det? Cougar är lätt det bästa beslut jag har tagit i mitt liv. När jag gick in i min utmattning där strax efter 20 års ålder så valde jag och min dåvarande sambo att skaffa en hund. Som jag hade längtat efter väldigt länge. Och den där hunden fick ju mig att komma upp ur sängen. Han skulle ju ha mat och han skulle ju ut. Oavsett om jag bara blev liggande, så han behövde ju sina saker. Så det gjorde ju liksom att jag också kom upp. Men framförallt så var det ju ett sällskap också.
den här varma pälsen, den här kroppen liggandes i knävecket. Han kom, när jag gick och la mig i sängen på dagen och skulle vila, så kom han alltid springande och hoppa upp där. Men även det här hjälpen av att för min sambo att våga lämna mig hemma och inte känna att jag var ensam, utan jag hade ju min vän med mig liksom. Han var ju där ständigt och var en följeslagare i 12 år. Och, nej, det är jätteviktig del. Och det har väl djur överhuvudtaget haft för mig, men även natur. Att känslan av att vara i någonting större. Men djuren är ju också, där har man ju sett så tydligt, bara man inte är rädd för djur, men det sänker ju liksom, det sänker vårt blodtryck, det puls och sånt går ner, ökar våra mogotthormoner, alla de här sakerna som, när vi möter en människa så går ju alltid pulsen upp. Det finns något prestationsinriktat i det här, att ja, men det här mötet, jag ska vara närvarande, vad kan vi behöva liksom för utbyte av varandra och det här. Men med ett djur så blir det istället ett lugn. Och det är också spännande när man tänker med pandemin, att hur många som har skaffat sig ett djur. Och vad har det för betydelse för oss? Att connecta med någonting annat där. Klappa och känna den här värmen och pälsen. Och även att kanske inte vara ensam om man är ensam och har en katt till exempel. Eller så där. Och också den där känslan av att det är någon som tycker jag är värdefull även när jag bara ligger här. Absolut. Och som gärna vill krypa upp i knävecket. Det har ingen betydelse om jag har duschat eller om jag borstar mina tänder eller om jag har de bästa liksom, resultaten. Det har ingen betydelse, utan är jag här så bara, wow, kul att du kom. Jag har saknat dig även om jag är borta 2 minuter. Så att, det är mycket glädje i djur, helt klart. Om man själv brottas med frågan om man orkar leva och så, vad tycker du är viktigt då? Och också om man känner människor närstående som brottas med de frågorna. Vad tycker du är viktigt att tänka på i det fallet också? Det första är ju att komma ihåg att man är inte ensam. Vi är jättemånga människor som på olika sätt har brottats med om livet är värt att leva. Men man ska aldrig bära det själv. Utan att hitta någon man kan anförtro sig till. Och ge dem en chans och våga ha det här samtalet. Och ibland kanske man behöver släppa någon testballong först. Liksom fiska lite grann så. Men att dela det med någon, bär det inte ensam. Och sen också det här att det finns hjälp att få. Men ibland så kan den vara svår att hitta. Man kan behöva söka flera gånger. Men att gärna ta hjälp, ta med en närstående, en kompis eller vad det nu kan vara. Och söka hjälp. Ni har studenthälsan, vårdcentral, vad det kan vara. Eller ringa en hjälplinje. Men att inte bära det själv, du är inte ensam och det finns hjälp att få. Och sen också att det är inte farligt, för det kan man verkligen bli skrämd av sina egna tankar. Att, nej men gud, håller jag på att bli galen? Vad är det som händer? Att tänka på självmord är kroppens sätt att reagera på väldigt mycket stress. Man behöver alltid ta det på allvar och dela det och söka hjälp om man känner på det sättet. Men det är inte farligt i sig. Och när det gäller närstående så är det ju väldigt mycket det här att har man en magkänsla att någonting inte stämmer, så gå alltid på den. Ignorera den inte för att man känner att nej, men inte ska väl jag. Och ser man en person i sin omgivning som man ser förändringar, att en person som normalt brukar ta hand om sig börjar strunta i hur man ser ut eller inte går iväg på de där sakerna man älskar att göra, eller så här, reagera på det. Eller om man vet att en person, ja, men att någon har en relation som har brustit eller vad det kan vara, att säg det, ta kontakt och jag har förstått att det här har hänt i ditt liv. Hur har du det? Jag lyssnar gärna. Att öppna upp för de här möjligheterna och gärna flera gånger om man får ett, nej men jag vill inte prata om det här. Fortsätt fråga om det är så att man är bekymrad för personen. Påminn om att jag finns här, för att det kan ta lite tid innan man vågar prata om det. Så att fråga flera gånger, erbjud möjlighet, jag kan följa med till en kurator eller vad det kan vara, jag kan ringa. Även den här praktiska hjälpen är ju väldigt viktig. För när man sitter i den där brunnen, det där hålet, så kan det vara väldigt svårt att tänka klart och att orka ta initiativ till någonting. Det kan vara väldigt stor tröskel. Det var ju, jag träffade några studenter här i veckan och de skickade med lite frågor. Och då var just det här en av frågorna. Hur pratar man med en kompis som man är orolig för? Hur tar man upp det? Och jag tänker att det kan också finnas sådana här föreställningar om att man inte vill ta upp saker för att man kan sätta igång någonting. Man kan sätta igång någonting. Det är en klassisk myt. Det är en klassisk myt och det är alltså någonting som inte är sant. Det är inte sant. Väck inte den björn som sover. Den dagen du funderar på att det finns en björn, då har den björnen varit vaken väldigt länge. Så oroa dig inte för det. Det är liksom den där, det är aldrig fel. Det är aldrig liksom
farligt att ta upp frågan om man är bekymrad för någon. Utan snarare så är det tvärtom. Det är en omtanke, det är liksom en kärleksfull handling att ja, men jag ser att du har det tufft. Och så kan man lätt börja ett sånt samtal i att jag är orolig för dig eller jag ser att du har det tufft. Hur har du? Du kan prata med mig. Och är det så att man är orolig för att en person mår så dåligt så att de funderar på att ta sitt liv så går det också jättebra att säga. Att när man är i en sån här situation som du är i just nu så kan det vara så att man mår så dåligt så man funderar på om livet är värt att leva. Är det så för dig? Och då har man liksom visat att det här går att prata om med mig. Det är okej. Vi kan ha den här konversationen. För det kan vara väldigt laddat att får man ens prata om det här. Att man kanske inte vågar säga något själv. Men har den närstående eller kompisen tagit upp det och visat att jag kan klä det här i ord. Så blir det liksom lättare för den andra att faktiskt våga bekräfta att jo, det är så det är för mig. Jag vet inte, jag ser ingen väg ut. Och att våga lyssna och stanna på det och liksom finnas kvar i det. Och kunna ta det vidare till en kurator eller vad det kan vara för någonting. Om man känner att vi behöver liksom mer support här. Men det är aldrig fel att fråga. Snarare så är det liksom, det enda felet man kan göra. Det är att inte göra någonting. Det är liksom den viktigaste saken att komma ihåg. Utan prata, prata, prata. Det är viktigt. Sen är det en fråga som jag också fick med mig. Som på ett sätt gränsar lite till det här. Men det är ytterligare ett steg. Hur bemöter man anhöriga till någon som har avslutat sitt liv? Där är också väldigt mycket det här tassa på tå. Folk blir väldigt rädda. Och är det någonting jag har förlorat en person i min närhet själv. Men är det någonting när jag möter anhöriga så är det det här att de vill prata. Prata som om det... Alltså de vill berätta om sina anhöriga. De vill få berätta vad som händer. De vill kunna ställa frågor. Att ta upp det, samma sak där. Jag har hört att det här har hänt din anhöriga. Jag har hört att det här har liksom... Vill du prata om det? Men även den här praktiska omtanken som är all sorg. Att kom dit med mat. Alltså skicka ett kort. Alltså vad det nu kan vara för någonting som den personen kan underlätta lite i den där sorgprocessen. Men att våga öppna upp att prata om även en person som har tagit sitt liv. För det blir så tyst. Är det något anhöriga säger så är det blir så tyst. Det blir en dubbel sorg. Både den sorgen i sig men även att just vid suicid så blir det liksom så extra laddat att man är rädd att trampa på. Men anhöriga vill inget annat än att få prata om vad som hände och sin anhörig. För de älskar ju sin anhörig fortfarande och har minnen som man vill dela med människor. Tack så mycket Susanne för att du tog dig tid att komma hit. Är det någonting så där som du tycker vi har missat som skulle vara viktigt att få med som en sista hälsning? Det får väl vara den där frasen vi har i boken med "This too shall pass". Och det är någonting, jag har inga tatueringar men är det någonting jag skulle tatuera in på min kropp så är det verkligen, det är någonting jag har burit mig så många gånger när jag själv har liksom varit i den där brunnen. Att det här, om det är en tuff situation jag är i, den kommer inte att vara för evigt. Ingen smärta är för evigt. Det finns ett slut på den smärtan och det betyder inte att jag ska avsluta mitt liv utan det finns ett slut där den ebbar ut, den smärtan. Så ge det tid, så länge vi ger det tid. Så ger man livet en chans. Och så länge man lever så finns det möjlighet till att det blir bättre. Den här boken innehåller ju också väldigt många goda råd. Och tips om vad man kan leta efter mer information. Och vilka kontakter man kan ta och så vidare. Och är det något särskilt du skulle... Den här boken för det första är ju en väldigt viktig bok och resurs. Finns det några andra saker som du så här rakt av skulle kunna skicka med när det gäller olika källor för att söka stöd och kunskap? Jag har ju till exempel Mind, föreningen Mind, självmordslinjen och de har chatt och sådana bitar. Jourhavande präst är ju en annan sån sak som finns nattetid och kan ringa 112. Det har ingen betydelse om du är troende eller inte, det är en väldigt viktig sån. Så det är så, två sådana bitar, men på Mind hittar du också mycket information om självmord och tankar kring det och sådär. Så det är väl två sådana. Sen 1177 är ju alltid en möjlighet och sin vårdcentral. Så, men att våga läsa på lite mer och förstå, för den där kunskap är makt och att man är inte ensam. Och som du har sagt tidigare, alla kan drabbas. Man kan hamna i den där mörka brunnen och då kan det vara bra att ha läst på lite innan. Och någon sorts kärnbudskap i det här tycks vara att vi ska prata mer med varandra. Även om det som är jobbigt.
Och det är det vi kommer försöka fortsätta göra i den här podden också, ifrån olika vinklar. Men idag tackar vi dig, Susanne, för ditt arbete. Kanske framförallt, men också för att du kom hit.